remisslag för sjökaptensprogrammet. Ambitionen med nya programmet och vad det ska leda till, det är att när våra första studenter som går programmet går ut 2019-2020 och cirka 5 år senare är seniorbefäl, så ska de anses vara premiumbefäl av näringen. Då ska de bland annat vara experter på att manövrera och handhava de olika typerna av fartyg. De ska ha stor kunskap och förståelse för vad hållbar utveckling innebär, både utifrån ett miljö-, social- och etiskt perspektiv. Administrativa sysslor ombord ska de vara kunniga i och duktiga på att genomföra. Och de ska även besitta en affärsmannamässighet, att se fartyget som en del i transportkedjan och i rederiet. De ska kunna jobba på en internationell arena där engelska är vardagsspråket. Det ska inte vara något hinder i vardagen. Man kan säga att man kan träna för att nå till STCV-nivå, men vi måste utbilda innehållande reflekterande moment och förståelse för att kunna nå premiumbefälsnivå. Programmet kommer ha 3 profilinriktningar: passagerare, ro-ro, kryssningsfartyg, tankfartyg och offshorefartyg, inte bara olja och gas. De huvudsakliga förändringarna jämfört med dagens program: under de här 4 åren så blir det en jämnare fördelning mellan lastteknikmomenten och navigationsmomenten i utbildningen. Navigationen blir, vad det gäller grundkunskap, uppdelad i en radarnavigering, positionstagningsdel och en kollisionsdel. Idag är de blandade med sämre resultat. År 2 kommer innehålla en röd tråd genom alla läsperioderna där hållbar utveckling är ett genomgående tema. Under år 3, ledarskapskursen samläses med sjöingenjörsprogrammet och sjöfart- och logistikprogrammet. Bakgrunden till det här är att det är en befälskår och en yrkeskår inom shipping, och de på individnivå ska kunna samarbeta i framtiden och kommer att göra så i olika roller. År 4 är den största förändringen. Den kommer att ha 3 tydliga profiler och undervisningsspråket kommer vara engelska hela sista året. För svenska studenter möjlighet att skriva bachelor thesis på svenska. Att ha ett genomgående undervisningsspråk i engelska möjliggör utbyten med andra studenter från andra ställen. Första året ser ut så här enligt remissförslaget. Man inleder med ett stort navigation- och sjömansblock över första 2 läsperioderna, där man efter det ska kunna radarnavigera och ha en färdighet i det här och kunna grundläggande sjömanskap, väjningsregler och vara redo för första praktiken. Grundvetenskap, matematik och fysik läggs i början av utbildningen. Och så finns ett basic safety-paket. Grundläggande stabilitet och lastteknik inför första praktikperioden. Och med lite erfarenhet av fartyg kommer man tillbaka sen och läser meteorologi, oceanografi, ROC och inledande kollisionsregler och ljud och ljus. Andra året, då går vi in på djupet och förstår radar, ARPA i ett antikollisionshänseende. Farligt gods kommer här när de har varit ute på en praktik och har lite mer erfarenhet.
Den röda tråden med hållbar utveckling startar med en kurs som går igenom grundbegrepp och teori. Sedan under praktiken så har de arbetsuppgifter med sig ombord för att reflektera över hållbar utveckling. Tillbaka i läsperiod 3, sjöfartsekonomi, sjöfartsmarknad som har inslag och lärandemål inom hållbar utveckling. Och där kommer även oceannavigeringskursen, astro, storcirkel, weather routing och i framtiden andra moment som utvecklas för oceannavigering. Avslutar år 2 med maskinkurs, uppsamling, kommunikation, skrivande uppgift i hållbar utveckling, bulklaster och en ny kurs ISM som innehåller skrivuppgift och kraven som ISM-koden ställer. År 3, först praktikperiod, sen en bruksystem, alltså en teoretisk del om instrumenten och dess begränsningar. I princip kan man säga att fram tills hit så har instrumenten till största del fungerat och studenterna har lärt sig använda instrumenten ungefär så som det är 98% av tiden ute till sjöss. Här går man då in på felkällor i instrumenten. Juridik, ungefär som i dagens program. Läsperiod 3, då kommer shiphandlingkurs, alltså handhavande manövrering av fartyg. Och här börjar vi då simulera felen och studenten ska ha möjlighet att agera på dem. Tanklastkursen. I slutet på år 3 så ligger sjukvård, nödsituation och läkstabilitetskurs. Och här kommer då vår profilkurs ledarskap tillsammans med de övriga programmen för en befälskår. Sista året inleds med GOC, Safety Security Officer, innehåller även avancerad firefighting. Och sen börjar då profilområdena med en bryggtjänst på respektive profilområde. Strukturmässigt kan vi se i framtiden att eventuellt så kan då GOC, Safety Security och bryggtjänstkursen vävas ihop med delade moment med stor fördel. Möjligtvis även då simulator search and rescue övningar tillsammans med andra simulatorcenter och andra skolor. Läsperiod 2 och 3 skriver de sin uppsats, studenterna. Och inom respektive område så finns det då specifika kurser. En passagerarkryssningskurs som behöver utvecklas. Transport av kondenserad gas, den finns idag. Och en kurs som är inriktad mot blå energi. Det här är en kurs som ska utvecklas och den ska då kunna tänkas ges både inom våra bachelorprogram på sjöfart och marinteknik men också ihop med masterprogrammen med olika delmoment. Läsperiod 3 så finns det idag då två valbara kurser som mer eller mindre passar in på alla tre profilområdena. Så någonstans där så kommer studenterna tillbaka ihop igen. Och programmet avslutas med fartygsförlagd utbildning.